Hail. It's about time. Egentligt. Han backar. Se mig nu. Jag är emot lite. Så, nu springer jag mitt igen. Nej. Eller? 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 Eller. Han stannar. Are you going? Ja. Ja, jag fick en damage. Oh, you get the resets. I laugh in the face of danger. Laugh in the face of danger. Make it. Vi kan få en double hit. Jag hade två mana från en som kunde hitta dem. Whoops. Åh, vad snygg dodge på pillet. Du får en kill, nice. Varsågod. Nice. Så att inte jag alla teamet skill. Nej, stopp stealing. Tänk på att toppakta. Oh my god. Är ni beredda nu då? Japp. Ja. Alltså mina skillshots, okay. Ser ni dem? I'm a buddy. I'm so bad. You already know. I'm in the bot lane. Feeding like a crazy. Maybe. Oh. Oh, du jump away. In i fucking väggen. Varför gör du inte sådana där coola skarra plays och dash eller flashar efter och hoppar och grejer så att det inte blir något packer? Jag har ingen flash. Jag har varit you're dead actually. Jag dog av någonting. Ingen aning om vad. Dog den? Dog. Var det red buff? Ja. Plockar de Q? Fuck. Jag använder sig dead. Nice. Oh my god, jag fuckar. Jesus. Pusha ut. Supporten. Kan vi bära dem här eller? Här. Nej, backa. Ingen ult. Ja, okej. Okay. Inga reset. Wee! Råkar hålla den för länge. Nej. Spamma som ett mongo. Tack, Egen. Jag har den här typ, eller? Vi har den. Vågar du? Nej, han är för tank alltså. Bye bye, good job. Jag bara en min på min. Sur, jag satte pressure med någon Fav Olsson. Jävlar vad han kör. Uppehåller Jimmy mid. Han är helt gay död alltså. Jimmy är tiltad där den Mac. Jimmy boy. Yes, fick båda ses. Aha. Kör vi? Vart är du? Kör, let's go. Han är väldigt OK. Han är slåad alltså. Ja men alltså, hallå, vad fan är det som händer? Kör vi eller? Nej, det gör jag inte. Jag hade inte range för mitt streck. Ja. Yep. Ja, vad fan hände med Dresch som hoppade runt här liksom. Ui gushi, bli inte hookad please. Thanks. Oh shit. Pantheon, försöker flanka. Han kommer att ta in.
Törnar. Den där magicen. Alltså ni är så jävla falstruvasar. Oh, you fuck. I'm out. Han har... Vi hinner nog inte in him. Ja, jag är här. Jag har ingen dumt om 25 sekunder. Nej, de har han också. Ja, vi backar. Ja, I'm going in. Skulle nog bli just. Visa go in. Going. Du ser jävla crazy. Men jag one shot det vem som helst. 27 kills. Kolla liksom, vad gör han? Det är ju free kill. Bye bye. Nej, jag fick ingen. Fick griset. Baron. Är han död eller? Eller outpeg, det är outpeg. Och han panikade sina klicks. Baron. Nej, ta in i mid, den är fan free. Okej, in i mid, free. Det är bra tvs, bra shot calling. Kolla den där. Vi kör ju in i bossen Baron. Han ser bara rött. Baron. Det är vår nya meta-grej. Jag ser blod överallt. Back. Tror jag. Känns... Nej. Nej, just det. De måste defa sig. Han är från här. Kill! Hallå? Fan har de på? Ja, du undrar också. De bara stod och hängde med varandra. Ja, men jag har ingen weapon. Vad gjorde ni liksom efter vi hade tagit in? Jag var här uppe och vårdade. Vi bara stod och hade någon typ av... Fakt det där. Jag hörde Marcus sa jag cleanade och sen så sket jag honom totalt. Så här taskigt. I trusted you, Marcus. But apparently, you're too shit. Did my best this game. Skript. Tänk jag döda alla min. Du döda alla min. Good. Go. Han är C-tron. Han är C-tron. Det här luktar femt, alltså. Han är reset. Jag måste ha double kill. Jag måste ha double kill. Nej. Kan vi ta Baron, eller? Nej.